Idag rapporterar Sportexpressen om David Ginola som har drabbats av ett hjärtstillestånd. Petter Östman, du vet mer om det här. Precis, enligt franska medier så deltog Ginola i en golfturnering med flera kända franska sportprofiler utanför Nice i södra Frankrike. Och under golfrundan ska han ha fallit ihop enligt obekräftade uppgifter till en tidning i Nice. Han ska senare ha förts med ambulanshelikopter till ett sjukhus i Monaco för vidare tester. Vet man någonting om hur det är med honom? Nej, enligt Ginolas agent som har talat med den franska tidningen L'Équipe så är hans tillstånd stabilt. Men han vill inte uttala sig om det faktiskt var ett hjärtstillestånd, vilket då den här tidningen i Nice hävdar.